fortsättning eller sammanfattning av undervisning jag hade i Borås förra helgen. Jag hade som rubrik då, det finns på hemsidan utlagt, Jerusalem eller Sion, den store konungens stad. Så ta upp vad som händer, berusningens kalk som Gud har förutsagt att Jerusalem kommer att vara som en berusningens kalk som många är berusade av idag. Och sen gick jag tillbaka i Bibeln när Jerusalem först nämns och sen vad som hände, historien framåt och när David blev kung över hela landet och intog staden som då hette Jebus. Och det kan man läsa om i första krönikebok 11 och andra Samuelsboken 5. Det är en förebild på Jesus, vår store konung, konungarnas konung, över alla kungar. Men jag har då tre punkter. Gud skulle fästa sitt namn vid en plats som han hade utvalt, som då ju var Jerusalem eller Sion. Det sa han redan till Mose. Den andra punkten är, där skulle Gud ta sin boning. Det handlar om Guds närvaro här. Och det tredje är att Guds hus eller Guds tempel skulle byggas på den platsen. Och när David då, bara kortfattat bakgrunden här, när David intar Jebus, som det hette därför att jebusiterna eller jebuseerna, beroende på översättning, bodde där, som man inte tidigare, Benjamins stam och inte Judas stam, som har precis skärningspunkten här, precis där staden är eller hade. De hade inte utrotat jebuseerna, eller jebusiterna säger jag kanske hellre, som Gud hade sagt. Och därför så avföll de sen också och tog efter deras avgudar och den synd som de levde i. Det var ju så att de hade fyllt sina synders mått, de här folken, som Gud sa att därför så skulle de inte få finnas kvar i landet överhuvudtaget. Men jag tog bilden här och förde in på en som en andlig förebild på ett djupare plan. Där vi ser att det här att utrota jebusiterna, det handlar om, och man kan se det också som en bild eller förebild på att bekänna synd, att omvända sig. Och där kommer också Jesus seger, fullständiga fullbordade seger in över all synd, över alla onda makter, demoner, andra första, djävul, vad den är man vill nämna. Jebusiter menar jag där kan stå för synden, onda begär, våra själviska begär. Det är i våra liv som också måste då andligt sett korsfästas eller dö. När David ska inta Jebus, som förresten betyder, själva namnet betyder att trampa ner med förakt eller den vattenlösa kullen, som ju då beskriver ett liv i synd utan Gud, kan man säga. David, han mötte mycket hån, öppet hån och förakt, och man hånar David. De blinda och halta kommer att förgöra det. Han kommer inte, du kommer inte in här, sa de, jebusiterna. Det handlar här inte om, ja, det var ju de svagaste man syftar på, är klart. De kommer att vinna över dig, vem är du, ungefär. Men det står också att David sa, den som slår jebusiterna skall genom vattentunneln nå fram till dessa halta och blinda som Davids själ hatar. Det handlar ju självklart inte om fysiskt handikapp, där hela Bibelns budskap går emot det, utan det är en bild på någonting. Och att halta och vara blind är andligt sätt att gå stadigt fram, kan man säga, och att vara andligt blind, andlig blindhet. Det här med vattentunneln är också intressant, för den hade man grävt ut i berget, i klippan. Den här vattentunneln, vattenledningen. Och den skulle man tränga sig igenom för att nå de här jebusiterna och döda och utrota. I den vattenlösa kullen, jag tror ni ser bilden, som Jesus gick djupast ner för att bära alla våra synder. För att vinna seger över all ondska, allt mörker. Allt vad det innebär. Och så kommer levande vatten. Den heliga ande. Det är något helt annat. Och då får också staden ett nytt namn. Jerusalem. Fridens boning är ju det, framförallt den första betydelsen av namnet som man brukar nämna. Vi får Guds frid därför att vi får frid med Gud. Vi kommer i ett rätt förhållande med Gud. Namnet som Gud skulle fästa, Hashem på hebreiska, med bestämd form, det namnet, det känner vi, det är Jesus, Guds son. Och ett namn i Bibeln som ni säkert känner till, det beskriver en person. Man gav ju namn, det hade ju alltid en betydelse, eller har en betydelse.
De hebreiska namnen, även grekiska och många andra namn. Det beskrev karaktären, personligheten, hur man var, hur man är. Men det också beskrev vad Gud ämnade göra i människors liv. Vi som tror, som tillhör Jesus, är stämplade med namnet. Guds namn läser vi i Uppenbarelseboken 22:4. De ska se hans ansikte och hans namn ska stå skrivet på deras pannor. Det beskriver tillhörighet. Man tillhör Jesus. Han har fäst sitt namn på sina utvalda, precis som han då fäste sitt namn i Jerusalem, platsen där. Ett nytt namn som det står också om, bland annat i Uppenbarelseboken 2:17, det beskriver ju alltså en ny karaktär. För omvändelsen och helgelsen i våra liv, det ger oss en ny vilja. Det är Gud som ger oss en ny vilja, nya önskningar, en ny inriktning, nya tankar. Vi förnyas i vårt sinne, som det står. Det är ju en process det här. Men genast när Jesus får komma in i våra hjärtan, i våra liv, så händer någonting. Genast händer någonting nytt. Början på någonting nytt. Sarai blev Sara. Abraham fick heta Abraham. Gud la till gudstavelserna i hebreiska i deras namn. Jakob blev Israel. Jag går inte in på betydelserna. Simon blev Kefas. Ja, det är Petros. En sten tagen ur klippan. För klippan som församlingen är byggd på, det är ingen annan än Jesus. Han är klippan. Men Petrus är en sten. Men det talar om fasthet. Och det var en stor förändring. För det kan man inte kanske kalla Petrus för att vara från början. Så det blev han. Därför att Jesus fick förändra och helga honom. Saulus blev Paulus. Den krävande, auktoritära, dominante blev den lille. Desto mer användbar för Gud. Det handlar alltså om vad Gud gjorde i deras liv. Efesierbrevet 4 från vers 17. I Herrens namn varnar jag er därför, lev inte längre som hedningarna. Deras tankar är tomma eller meningslösa. Det har inget mål, ingen mening. Deras förstånd förmörkat. De är främmande för livet i Gud därför att de är okunniga och i sina hjärtan hårda som sten. Där har vi ordet porosis på grekiska, som också kan översättas blinda. Det är alltså en andlig blindhet. Eller förstockade. Och här kan vi se paralleller med halta och blinda. Utan att skämmas kastar de sig in i utsvävningar och driver allt slags orenhet och får aldrig nog. Ni däremot har verkligen lärt känna Kristus sådan han är. Ni har fått höra honom förkunnas och blivit undervisade i honom enligt den sanningen som finns hos Jesus. Ni har lämnat ert förra liv och lagt av den gamla människan som går under, bedragen av sina begär. Och ni förnyas till ande, nu till ande och sinne. Här har vi den nya karaktären. När Jesus kommer in. Ni har iklätt er den nya människan som är skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Och vid ett tillfälle när Jesus nyss har botat en som var född blind, står det. Det var ett väldigt stort under som väckte både förundran och förtret hos motståndare och glädje hos dem som allt mer tog emot Jesus och trodde på honom. Men så sa Jesus, Johannes 9 och från vers 39: till en dom har jag kommit i världen, för att de som inte ser skall se, och för att de som ser skall bli blinda. Några fariseer som var med honom hörde detta och sa: inte är väl också vi blinda? Jesus sa: om ni vore blinda skulle ni inte ha någon synd. Men nu säger ni att ni ser, därför står er synd kvar. Med andra ord, var de andligt fullständigt blinda därför att de vägrade att se sin egen synd och sitt behov av förlåtelse och frälsning och omvändelse. Vi samlas i Jesu namn, säger vi. Det är sann enhet. Och vad det betyder när man samlas i Jesu namn, i hans namn, det är att Jesus är Herre.
Det betyder att samlas under Guds ledning, ledarskap, auktoritet och under hans vilja. Överlåtna åt hans ord kan man också säga. Hans syfte och plan. Att samlas i någons namn. Det är alltså inte bara ett uttryck, att det här är en mycket djup och stark innebörd. Att samlas i Jesu namn. Och att be i Jesu namn. Det är inte så att det är bara ett tillägg som vi lägger till i bönen. Eller som någon slags formel. Nej, det är att be enligt Guds vilja. Matteus 18 från vers 19. Vidare säger jag er, sa Jesus, om två av er här på jorden kommer överens om att be om något vad det än är, så ska de få det av min fader i himlen. Ty där två eller tre samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland. Det är alltså att inte bara vara överens med varandra, men man är överens först och främst med den helige ande. Första Johannes 5 och 14. Och detta är den tillit vi har till honom, att om vi ber om något efter hans vilja så hör han oss. Det är viktigt att vi läser de där bibelverserna ihop många gånger, så man inte tror att vad vi än ber om, bara vi är överens, så ska vi få det. Det är inte riktigt så det funkar, eller det gäller att läsa. Där man skulle kunna ta många ganska roliga exempel, och det har ni säkert också. Men det gäller att läsa hela Bibeln och läsa det här tillsammans. När ni ber om något efter hans vilja så hör han oss. Det är alltså att be i Jesu namn. Det är att be efter hans vilja. Och när vi vet att han hör oss vad vi än ber om, så vet vi också att vi redan har det som vi har bett honom om. Och det har vi säkert varit med om allesammans. Vi har fått någonting som vi vet att Gud har lagt på våra hjärtan. Och sen kan vi plötsligt känna att jag kan tacka. Jag kan tacka det för att jag vet att det kommer att ske. Gud har gett ett löfte, där Gud har talat, Gud har lagt något i vår hjärta. Och den helige ande ger oss ju böner. Vi många gånger vet inte hur vi ska be eller vad vi ska be. Jag brukar ofta ta det där exemplet som jag fick, en suverän bön som jag aldrig hade kommit på själv. I en situation som jag tyckte var, ni vet när livet är jättejobbigt och allt bara är jobbigt helt plötsligt tycker man. Och man fattar inte varför Gud tillåter det här, och man är nästan lite... inte, ja, man kan vara arg faktiskt också, för att man förstår inte. Och så vid ett tillfälle, men så kommer en sån där kristallklar tanke inom mig: bed Jesus, låt det här föra mig närmare dig. Ja, det var ju suveränt, för jag förstod inte vad det var för syfte, jag förstod inte det som hände. Men en sak kan jag be: Jesus, låt det här föra mig närmare dig. Då sker det alltid någonting gott. Och då går det alltid åt rätt håll. Det är en bön som Jesus hör. Och den har jag bett många gånger sedan dess. På den här platsen som Gud ville fästa sitt namn, som han har fäst sitt namn på ditt liv, i ditt hjärta, om du tillhör honom, där skulle ju Gud ta sin boning, eller ta sin boning. Och det handlar om hans närvaro. Jerusalem är hjärtat i landet. Israel, kung David, bosatte sig här och han regerade här ifrån. Och det är också en bild på att Jesus sitter på tronen i våra hjärtan. Och det andra livet handlar ju just om hans närvaro, att ha gemenskap med honom. Jerusalem kallas den heliga staden. Nu har vi det himmelska Jerusalem som är den heliga staden. Men även det jordiska har ju kallats det. Men det var när hans närvaro var där, på grund av Guds närvaro. Den var inte helig i sig själv. Vi troende kallas det heliga. Därför att Jesus bor i oss. Inte för att vi är heliga i oss själva. Det är en lögn. Det finns mystiker och falska religioner som påstår att vi är heliga i oss själva. Att vi har någon gudomlig gudagnista eller någonting i oss själva. Men Bibeln säger att så är det inte. Det är bara på grund av Guds nåd. Den som bor i oss. Du är inte rättfärdig, jord, fullkomlig i din ande. Men helgelsen, den gäller både ande, själ och kropp. Det är väldigt stor skillnad. Må fridens Gud själv helga er, 1 Thessalonikerbrevet 5. Helt och fullt. Och må er ande, själ och kropp bevaras hela. I varje del betyder ordet. Så att ni är utan fläck vid vår Herre Jesu Kristi ankomst.
att man tror att man är rättfärdiggjord i sin ande och att det är den helige ande, det har lett människor in i mycket högmod. Man kan ta ut och man har rättigheter och allt detta. Det finns de som till och med förlöjligar Paulus och andra i Bibeln. Och Paulus, när han skriver att han var svag, han var osäker i Korint. Han fruktade ibland för sitt liv, och så kan man till och med förlöjliga det. Det leder in i högmod. Men vi helgas till ande, själ och kropp. Och den helige ande vittnar tillsammans med vår ande att vi är Guds barn. Han bor i vår ande. Den onde, eller djävulen för att tala klarspråk, han fruktar inte vår religiositet eller våra goda gärningar. Jag vill också citera från Jesaja 64, där Jesaja skrev: alla våra rättfärdiga gärningar är som en smutsig klädnad eller klädsel. Det finns inget gott i oss som kan behaga Gud. Alla våra rättfärdiga gärningar, det bästa vi gör, är som en smutsig klädsel, skrev han. Djävulen fruktar inte för våra goda gärningar eller religiositet, och han är säkert väldigt nöjd när man predikar dagens framgångsteologi, som ju också var samma, fast det inte kanske kallas så i Bibeln, men som Paulus också kämpar emot. Herradömesteologi. Det är djävulens eget material som han erbjuder. Det låter bra. Åh, ständig rikedom, ständig hälsa. Du ska aldrig vara fattig om du är kristen. Du ska alltid vara frisk. Du ska alltid ha seger. Du ska alltid vara stark. Du ska alltid ha framgång. Men vad händer när det inte fungerar? För det gör ju inte det en villolära. Ja, då är han där och anklagar. Då tar han på sig sin åklagardräkt, djävulen. Oj, vad han kan anklaga. Det leder till antingen högmod eller fördömelse, eller både och, rättare sagt. Och han, djävulen, han fruktar inte heller våra mänskliga smarta visioner och planer. Han är säkert nöjd när man lär ut tillväxtprogram och företagsstrukturer i församlingarna, tagna direkt från världen. Han är väldigt nöjd, tror jag, när evangeliet blandas med det ortodoxa och katolicism och andra falska obibliska religioner. För han vet att lite surdeg syrar hela degen. Men det han fruktar, djävulen, det är Guds närvaro. Det fruktar han för. Och han fruktar när Guds ord och sanningen predikas. Och när det falska blir avslöjat av ljuset. Det fruktar han. Och när du vittnar om Jesus på det enklaste sätt från ditt hjärta, det fruktar han. Hängivna Jesus, det fruktar han. Det är som en dröm jag hade när vi hade möteskampanjen och jag. Och jag ska inte berätta om drömmen, för det var en väldigt otrevlig dröm. Jag drömde vad som hände i andevärlden, och vi var under en väldig attack, och det fanns mycket okulta fästen på den här platsen. Och när jag vaknade så hörde jag fortfarande ljuden i drömmen, och jag upplevde den demoniska närvaron. Och Janne låg vaken och kunde inte sova, hade upplevt precis samma sak. Så han säger, i princip beskriver, det han upplevde, det var vad jag drömde eller såg i drömmen. Men det starka var att jag vaknade strax efter en tanke, och det var den helige ande igen. En tanke, en bön i mitt inre. Klart det, så att liksom allt annat försvann. Tack Jesus att din närvaro driver fienden på flykten. Kraftigt kom det i mitt inre. Tack Jesus att din närvaro driver fienden på flykten. Och sen bad vi där i, till det började ljusna på morgonen, och vi kände att det var fritt. I anden till fasanen väckte oss. Ja, vi somnade sen framåt sjutiden, och sen vaknade vi av en fasan utanför i trädgården där, kyrkan. Guds närvaro, det tredje. Här skulle Guds hus byggas, templet, i den helige andes kraft. För vi är ju levande stenar i ett andligt tempel när vi har Guds närvaro i våra liv. Och den helige ande ger oss inte kraft att, som många tror idag, att få någon slags känsloupplevelse bara, eller falla och skaka och allt det där. Nej, den helige ande ger oss kraft att leva rättfärdigt liv. Jag
Det finns bibelversar här, jag räknar inte upp alla. Men att leva ett rättfärdigt liv. Den helige ande ger oss kraft till den förändring som helgelsen innebär, som Gud gör i våra liv. För om vi tror att vi kan lyda Gud i egen kraft, då tar vi fullständigt fel. Det kan ingen av oss. Det är Guds verk. Det är nåd. Också kraft att göra sig av med det som man gjorde i Apostlagärningarna 19. Man brände sina okulta böcker. Gjorde sig av med det som tillhörde mörker. Den heliga ande ger oss kraft att stå för Jesus. Och han ger oss kraft att vaka och be. Och han ger oss kraft att stå emot den onde. Men den heliga ande, det förutsätter ju också att vi ödmjukar oss inför Gud. Att vi överlåter oss åt honom. Att Jesus får vara herre i våra liv. Och ni vet ni, i Esra bok, när Israels folk kom tillbaka till landet och skulle bygga upp templet och staden Jerusalem som var i ruiner. Så var det första man byggde, innan man ens hade byggt grunden till templet, så byggde man ett altare. Och det var brännoffersaltaret. Och det är ju bilden på Jesus som offrar sig själv, som utgav sig själv för våra synder. I försoningen på korset på Golgata. Men för oss innebär altaret överlåtelse. Och det var den första bilden som jag fick när jag hade kommit tillbaka till Jesus 1989. Jag brukar säga fel åtal ibland, så det är väldigt snurrigt. Och var väldigt mycket i bön och läste Bibeln. Och så, när jag bad, så såg jag en bild. Jag förstod inte att det var liksom någon nådegåva. Ja, det fanns inte i mina tankar, men jag förnam att jag såg ett gammaltestamentligt altare. Och så börjar Jesus tala till mig genom den helige ande. För på det altaret, det skulle jag, för jag hade verkligen bett Herren. Det är allt jag hade missat som hade gjort att jag hade gått på andra vägar i många år. Nu tillbaka 100% för Jesus. Och vad begärde han av mig nu? Jo, han började tala om överlåtelse. Och det vill jag understryka. Vi vet själva hur vi kan se allt det som händer i vår tid. Vi läser det profetiska ordet. Och det finns mycket oro för framtiden. Och många fruktar för framtiden. Jag vill säga att svaret är i detta överlåtelse till Jesus. Och det jag fick vara med om det året som följde. Det var att den helige ande pekade på område efter område. Tro inte att det var jag som valde. Nej. Gud visar mig tydligt, nu är det jag som leder. Och han pekar på område efter område i mitt liv. Det var framtiden. Det var mitt liv och äktenskap. Det var ekonomi. Ja, det var mina egna planer. Allting, och det skulle läggas. Jag fick lägga det. Billigt talat på altaret. Överlåta. Släppa taget. Förlora för att vinna. Och den befrielse jag upplevde i mitt inre under den här processen, det var något helt förunderligt. Och ibland kämpade jag, det var ett område jag kämpade verkligen med, för jag hade så svårt. Jag ville släppa, men jag ville inte släppa. Jag hade väldigt svårt att släppa taget. Och då fick jag liksom hålla på till jag tröttnade. Så det var så jobbigt det där, för det tog över alla mina tankar. Och till slut, Jesus, hjälp mig, befria mig, jag vill inte ha med detta att göra. Och så kunde jag då släppa detta. Och i ett tillfälle vet jag också, kämpa lite. Och då såg jag det där altaret för mitt inre. Och jag förnam att Jesus stod vid det där altaret och talade till mig. Vill du lägga ner det här för min skull? Och när jag hör hans röst, då bara hjärtat smälte. Och då var det så mycket lättare att kunna släppa det där. Det här, det var så fantastiskt för mig. Det var det här jag hade missat i min ungdom. Jag var fortfarande ganska ung, men jag var väldigt ung då. Men det var bara början. För vi har ett liv i överlåtelse. Och vissa saker får vi överlåta gång på gång. Det vet vi. Och Herren vill göra ett djupare verk i våra liv. Och gå djupare, överlåta oss mer. Det är det som är korsets väg. Det är det som är att släppa taget, att våga ge upp, att våga överlämna åt Jesus. Och det är inte alltid lätt, för det kan vara kamp, bönekamp för oss. Men det är det som är befrielse. Och det är det som ger oss trygghet i honom. Det är då Jesus verkligen är herre i våra liv.
Första Petrus 5 och 6. Ödmjuka er alltså under Guds mäktiga hand, så ska han upphöja er när hans tid är inne. Och så kommer det nästa. För om vi ödmjukar oss inför honom, får vi också kasta alla era bekymmer på honom. Ty han har omsorg om er. Och visst vill vi komma vidare och inte sitta och oroa oss. Hur ska vi klara oss om det kommer det här märket? Och hur ska vi överleva? Vad ska vi äta? Och hur ska det gå? Visst vill vi komma förbi det och känna det tar Gud hand om. För han är mäktig att förse. Vi har ju hela Bibeln, hela historien med hur mycket vittnesbörd som helst. Vi har egna erfarenheter, säkert varenda en, om Guds omsorg och hur han förser. Han är underens Gud. Men att vi kan komma vidare, tänka på, oroa oss för människors frälsning, nöden, att vittna om honom, att fler blir räddade för evigheten innan slutet, innan Jesu återkomst. Abrahams liv var ju, det var ju kantat av altaren, när han gång på gång böjde sig tillbedjan, överlåtade sig till Herren. Desto mer av Guds närvaro, desto mer värme och kärlek och ljus och allt detta som han är, som Jesus är, som Gud är. Men det är också mer överbevisning om synd och omvändelse till befrielse. Det är det viktiga, till befrielse. Ja, jag har en del kvar här, men jag tror att det får räcka så. Men låt oss leva i den överlåtelsen. Han har fäst sitt namn på ditt liv, på din panna, om du tillhör honom. Och det finns en underbar sång. Skriv över mina dagar ditt namn med helig skrift. Det är en bön. Skriv över mina dagar ditt namn med helig skrift. Att vi har hans närvaro i våra liv. Och han hjälper oss så att vi kan överlåta, lägga ner, bekänna, gå vidare, komma vidare. Och vi vill alla vara hans redskap i den här tiden. Kunna urskilja. Kunna ta avstånd från det som vi ska akta oss för, som han varnar oss för. Och kunna vara frimodiga i vårt vittnesbörd om Jesus Kristus. Precis där vi är och där han har ställt oss vara. Tack Jesus att vi får be om det. Tack att du är här med din närvaro Jesus. Och Herre, jag ber att du berör våra hjärtan den här stunden på ett särskilt sätt. Du vet våra innersta tankar. Du vet vad var och en känner, upplever, kämpar med. Tack Jesus att lösningen och befrielsen, den finns bara hos dig. Men den finns allt vi behöver hos dig, i dig Jesus. Tack att du kan göra under den här stunden. Under i det inre av människan, under i våra hjärtan, i vårt inre Jesus. Likaväl som du kan under i både ande, själ och kropp. Och det ber vi att du ska göra. Tack att du vill vara nu också särskilt nära oss i nattvarden. Och vi vill upphöja ditt namn och tacka dig Jesus. Tacka dig för vad du har gjort. Tacka dig för vad vi har här idag. Att vi får tillhöra dig och vara dina. I Jesu namn. Amen.